Jag heter Marcus, jag är 23 år gammal och jag bor i Trollhättan. Jag kallas för Marcus och det smeknamnet gillar jag väldigt mycket. Mackan kallas varenda person som heter Marcus i hela Sverige. Det jag gör är att jag spelar tennis och jag lär ut tennis. Tjejer, de gillar ju inte jättemycket att man spelar tennis. De föredrar ju mycket mer hockeykillar liksom, med de här skydden och... Slå Djurgården! Det bästa med mitt utseende, det måste nog ändå vara mina tuttar. Jag går tyvärr inte så ofta på dejt, för jag tycker det är väldigt svårt att hitta någon som man är intresserad av. Kärlek betyder väldigt mycket för mig. Att kunna dela någonting speciellt med någon, det behöver alla människor. Jag är så redo att åka till Love Island och bara träffa en jättehärlig tjej. Jag är supertaggad verkligen.